Testautomation kan vara ett effektivt sätt att kontrollera kodens beteende. Hur appliceras det på en konsolapplikation? Kom så kodar vi. Hej och välkommen! I förra videon så gjorde jag en dålig implementation av spelet Sänka skepp. Syftet med det var att skapa kod som ska refaktoriseras. Jag föredrar att refaktorisera kod som har testtäckning. Detta då testen utgör ett säkerhetsnät som förhoppningsvis ska förhindra förändringar av kodens beteende. Helst har jag enhetstester, men i det här fallet så är det svårt, jag kanske till och med omöjligt att skriva några enhetstester. Så istället har jag tänkt att visa hur man kan testautomatisera en konsolapplikation genom att skriva tester på en lite högre nivå. Det hittar en länk till koden i beskrivningen. Jag tänker använda ett vanligt enhetstestramverk för att skriva testerna, men det finns ramverk för att skriva test på en högre nivå. Jag har provat några stycken sådana för ett par år sedan, men såg aldrig riktigt poängen. Har jag missat något? Men innan jag börjar skriva testen ska jag bara visa hur man kör en konsolapplikation från .NET. I System Diagnostics finns processklassen. Skapa instansen av den, peka ut vilken exe-fil ni vill köra. Och sedan för att komma åt standard input och output måste man ange några flaggor. Därefter startas processen. Jag har lagt till några hjälpegenskaper bara för att lättare komma åt input och output. Jag använder XUnit, men det går bra med vilket annat enhetstestramverk som helst. Jag tänker skriva testen på lite högre abstraktionsnivå. Jag kan visa det med ett exempel. Istället för att verifiera de individuella raderna i testet, jag kan skapa en hjälpmetod. Och den ansvarar för att kontrollera hela spelplanen. Så första testet kan bli att verifiera att spelplanen syns. Jag lägger hjälpmetoden före testet. Anledningen till det är enkelt. Jag föredrar testen sist i filen. Då är det lätt att lägga till nya, man bara går till slutet. Jag ska läsa en rad från output och verifiera den. Prova att köra testet. Testet fallerar, vilket är förväntat. Lägger in den första raden och sen provar att köra testet igen. Glömmer spara. Nu är testet grönt. Då tar jag nästa rad och kopierar in den. Vågorna kommer att ställa till det eftersom de skrivs ut slumpmässigt. Vilket också syns när jag kör testet igen. Det löser vi genom att byta ut dem mot mellanslag. Sen behöver vi ytterligare 9 stycken rader. Och sen den avslutande linjen. Samt namnen på kolumnerna. Och där är första testet på plats. Det är en hel del upprepningar. Men jag väntar med att ta hand om det tills det att vi ska verifiera en annan spelplan. Nästa test är att verifiera att placeringsprompten visas. Jag kopierar föregående assert och sen kör testet. Händer ingenting, testet hänger. Och det beror på att output readline förväntar sig en radbrytning, men det kommer ingen när vi har en prompt. Så vi behöver en speciell verifiering för promptar. Jag skapar en hjälpmetod för det. Och i det här fallet så använder jag readblock istället. Den läser in ett visst antal tecken. Antalet tecken vi ska ha, det är den förväntade promptens längd. Och när den är inläst kan vi verifiera att den har det förväntade värdet. Det fungerar. Men för säkerhet skulle bara verifiera att den gör rätt. Så jag lägger till ett x i slutet. Vi får den till att fallera. Men istället så hänger den. Och det är att vi förväntar oss en längre prompt som vi faktiskt får. Så därför händer det ingenting. Men om jag flyttar på x ett steg så ska det här testet fallera. Nu har vi 2 test som testar nästan samma sak. Om det här har varit enigt test så hade jag låtit dem vara. Men jag känner i det här fallet så tillförde första testet inte tillräckligt mycket för att vara ett eget test. Så därför tar jag bort istället. Nästa test är att verifiera de felmeddelanden man kan få när man matar in felaktig indata. Skapa en hjälpmetod för inmatning. Och sen ska vi verifiera att vi får något slags fel.
Själva implementationen av inmatning är enkelt. Det är bara att skriva det inmatade värdet på standard input. Det kan kännas onödigt att göra det här till en egen metod, men jag tycker det är bättre att beskriva vad användaren gör. När jag kör testet för det riktiga felmeddelandet så kopierar jag in det istället. Då har vi nästa fel. Här är det tydligt att vi har upprepningar, så därför tänker jag skapa en hjälpmetod för detta. Så jag brukar göra när jag ska extrahera metoder med parametrar. Och skapa temporära lokala variabler och lägga värdena i dem. Sedan extraherar jag metoden. Och med den på plats kan jag lägga tillbaka värdena igen. Då kan man använda den här metoden även för första felmeddelandet. Sedan kompletterar jag testet med de andra varianterna på felmeddelanden. Då kan vi se om ett skepp blir korrekt placerad på spelplanen. Testet fallerar eftersom spelplanen inte är tom nu. Jag tänker mig en sån här variant där man anger det förväntade utseendet på spelplanen. Skapa en ny metod. Visst, det funkar med 10 inparametrar. Jag tror det är lättare att hantera om det kommer som en vektor istället. Lite klipp och klistra från föregående metod. Verifiera spelplanen enkelt. Bara gå igenom rad för rad. Vi behöver radnumret så jag skapar en variabel för det. Låt oss utnyttja den metoden för att verifiera den tomma spelplanen. Spelaren ska placera flera skepp, så utökar testet att reflektera det. Notera att placeringen blir fel. Det blir vertikalt istället för horisontellt och tvärtom. Det är lite frestande att rätta det felet, men samtidigt vill jag undvika att modifiera koden samtidigt som skriver test för den. Syftet med de här testerna är mer att fixera själva beteendet, inte verifiera att det är korrekt. Det innebär självklart att vi måste ändra i testen om vi rättar buggen, men förhoppningsvis ska det inte vara så mycket jobb. När sista skeppet är placerat skrivs båda spelplanerna ut, så då behöver vi en verifieringsmetod för det. Jag tänker mig att den fungerar på samma sätt. Man anger parametrar som representerar hur spelplanerna ser ut på skärmen. Med utgångspunkt från den befintliga metoden skapar jag en kopia och så modifierar jag den. Nu kommer vi behöva 2 rader per verifiering, så därför kan jag inte använda for each loop längre. Här fick vi ett kompileringsfel. Jaha, IntelliSense tyckte jag skulle använda count för length. Tack. Det där ser inte helt korrekt ut. Det ser ut som de kommer i lite olika ordning. Jag ska ta varannan rad. Så därför måste jag dela längden med 2. Och sen multiplicera med 2 för att det ska bli korrekt. Med skeppen placerade, jag vill verifiera att målpromptens felmeddelande visas korrekt. Skapa en hjälpmetod för att fylla spelplanen med skepp. I det här fallet så behöver vi inte bry oss om hur spelplanen ser ut, så vi kan bara ignorera den. Och samma sak med inmatningsprompten. Då använder jag peak istället. Så länge som den inte returnerar -1 så finns det ett värde att läsa.
När vi kör testet nu så fallerar det och det finns flera anledningar till det. Dels så förväntar sig expect error message att vi har en tom spelplan, vilket vi inte har när vi har placerat ut skeppen. Och sen ser det också ut som att skeppen ligger placerade ovanpå varandra. Nu ser det lite bättre ut i alla fall. Jag kompletterar med resterande skepp. Och det här problemet känner vi igen när vi har 2 spelplaner. Jag döper om metoden och använder den för att ignorera båda spelplanerna. Här tror jag en medveten genväg. Egentligen skulle vi kanske verifierat att vi hade 2 spelplaner och bara ignorerade själva innehållet. Eftersom vi inte bryr oss om spelplanen i sig när vi ska verifiera prompten, så kör jag ignore på den. Och det är samma sak med prompten i sig. Vi behöver inte bry oss om vilken prompt det är som visas. Det där ser lite skumt ut. Vi förväntar oss ett felmeddelande, men vi fick både prompten och felmeddelandet. Någonting som inte funkar som tänkt. Vi byter tillbaka expect prompt och ser vad som händer. Då hänger testet. Och det beror på att prompten för målkoordinat är kortare. Och det är det problem som ignore prompt ska lösa åt oss. Men uppenbart så funkar den inte. Efter lite felsökande har kommit fram till att peak inte fungerar. Den verkar alltid returnera -1. Vilket gör den tämligen värdelös. Det hade varit bättre om den kastade ett exception som sa att den inte var implementerad. Tack Microsoft. Verkligen tack. Så istället får vi lösa det här på samma sätt som vi gjorde med expect prompt. Man anger den förväntade prompten och så läser vi in de tecknen. Enda skillnaden är att vi inte gör någon verifiering av prompten i sig. Vi behöver komplettera setup med prompten. Nu ska det här förhoppningsvis fungera bättre. Hänger sig fortfarande. Och det beror på expect error message förväntar sig en längre prompt än vad som faktiskt kommer. Någonting jag borde adressera, men det får bli en annan gång. Så en ny hjälpmetod med den förväntade prompten. Och då fungerar det som förväntat. Nu har vi 2 nästan identiska metoder för att verifiera prompt. Det enda som skiljer sig åt är själva prompten i sig. Därför skapar jag en hjälpmetod och anropar den istället. I expect prompt och ignore prompt finns det också en del upprepningar. Jag tänker lösa det genom att göra en ny hjälpmetod. Den metoden läser ett visst antal tecken. Och så använder jag den istället. Med verifieringen av målkoordinat på plats kan vi prova att skjuta på en ruta och se att en missad ruta markeras på spelplanen. Med hjälp av metoderna vi har skapar ett nytt test. Vi behöver komplettera med en ignore grids eftersom båda spelplaner skrivs ut. Efter avlossat skott visas resultatet en miss vi också verifierar. Därefter skjuter datorn på en slumpvis vald ruta. Vi kan ignorera det. Och samma sak med resultatet av datorns skott. Skeppen är lite annorlunda placerade så jag modifierar verifieringskoden. Och nu har vi ett problem. Det blir olika resultat varje gång jag kör testet. För att kunna testa resten av applikationen så måste vi på något sätt hantera det slumpmässiga i datorns placering av skepp och skott. Men det får vänta till nästa gång. Under tiden, håll din mjukvara mjuk.